Sådär. Jag har Judith som ska lösa ekvationssystemet. Hon väljer att lösa det grafiskt. Hon ritar därför upp de båda linjerna och drar slutsatsen att ekvationssystemet har oändligt många lösningar. Och då är det så här att om det här ekvationssystemet har oändligt många lösningar. Jag skriver så här: om ett ekvationssystem har oändligt många lösningar. Måste linjerna ligga på varandra. Det vill säga, ekvationerna måste grafiskt gå att rita som räta linjer med samma K och M-värde. Så gör vi en parentes. Samma lutning och skärning med y-axel. Sådär. Det är vad som krävs för att vi ska ha oändligt många lösningar. Och vi kan ju ta och rita upp det här. Och då tänkte jag använda mig av GeoGebra. Och då skriver jag in ekvationerna som de ser ut. Och då skriver jag här 80 y adderat med 79 x är lika med 80. Sådär. Och då får jag en linje där. Jag kan ta och byta färg på den. Väljer inställningar. Färg, och så tar jag en blå färg. Jag kan också göra att den blir lite tjockare. Sådär. Så att jag ser den. Så. Går ner på inmatningsfältet och så skriver jag x plus y är lika med 1. Sådär. Då ser ju den ut att hamna på precis samma ställe här. Och man kan ju förstå varför hon drar den här slutsatsen. Men vi ser när vi drar oss längre ner att de här linjerna, de kommer att separeras från varandra. Och det här tyder ju på att de faktiskt inte har den egenskapen som krävs då för att det här ekvationssystemet ska ha oändligt många lösningar. Utan det ser ju verkligen ut som att det finns en unik lösning här. Och vi kan se om var vi har den. Jag trycker på det här A och så väljer jag skärning mellan två objekt. Och så väljer jag den här svarta linjen och den här blå linjen. Och då ser jag att jag har en skärningspunkt 0,1. Och 0,1, det är ju detsamma som skärningen med y-axeln här. Så de här båda linjerna, de har samma m-värde. De skär ju y-axeln på samma ställe. Men de har olika stor lutning. Och det här kan jag också visa algebraiskt genom att räkna det här. Och nu byter jag färg här bara för att det ska bli lite tydligare. Och så sen så tittar jag på den här första ekvationen. Så skriver jag 80y plus 79x lika med 80. Jag tar och subtraherar med 79x på båda sidor. Så får jag att 80y är lika med minus 79x plus 80. Jag dividerar med 80 på båda sidor. Så får jag att y är lika med minus 79 80 delar av ett x plus 80 genom 80 som är 1. Så det här är ju då
den här första ekvationen skriven som en rät linje i k-form. Så vi ser att lutningen är minus 79 åttiondelar och m-värdet är 1. Så skärningen med y-axeln sker när y är lika med 1 och lutar neråt 79 åttiondelar. Om vi då tittar på den andra, byter färg här tillbaks till den här. X plus y är lika med 1. Sen subtraherar jag x på båda sidor så får jag att y är lika med minus x plus 1. Så det här är den andra ekvationen skriven på k-form. Och de båda m-värdena är lika. Men ser att minus 79 åttiondelar inte är lika med minus 1. För här har vi k lika med minus 1. Och k lika med minus 79 åttiondelar här. Alltså kan inte ekvationssystemet ha oändligt många lösningar. Ekvationssystemet har en lösning som är, och vi ser också det här att eftersom de har samma m-värde så skär de y-axeln på samma ställe och där måste vi ha vår lösning. Så det måste vara x-värde 0, y-värde 1 här. Och det stämde ju med den lösning som jag fick här när jag använde GeoGebra för att hitta den. Så 0, 1. Så vi ska skriva så här avslutningsvis då. Så hon har alltså fel. Här har vi vårt svar. Så.